Hej och varmt välkomna till denna onsdagsvideo. Igår fick jag en tand, en tillfällig tand. Så att det kan hända att jag läspar lite nu. Det sa tandläkaren att det kan jag göra ett tag. Jag får öva och läsa högt, sa hon. Men ja, jag får prata högt så här istället. Så får ni stå ut att det läspar lite i början här inne, jag lärt mig. Det här är alltså ingen permanent tand. Utan jag har fått som en lös tand. Som en tandställning. Så jag trycker upp den tanden på när jag vill visa mitt ansikte så här. På kvällarna så ploppar jag ut den. Och detta ska jag ha nu ända till oktober, november. Alltså det tar som vansinnigt lång tid. Någon gång mitt i sommaren, juli, augusti, så ska de operera in en skruv. Och sen så kommer den få läka i 3 månader. Och därefter får jag ett implantat då. En permanent tand, eller vad man ska säga. En tand som jag ska sitta resten av mitt liv. Ja. Vill du vara med här också? I morse så vaknade jag ute vid havet. Och där, jag är i Göteborg då, för jag håller på med min tand. Och det är väldigt vackert där ute. Men oj vad det blåser och är kallt. Igår när jag åkte in och fixade den här tanden så var jag mitt inne i stan i Göteborg. Och då började liksom, där kom jag med fleecetröja, jacka och grejer. Och så gick alla omkring i t-shirt och sommarkläder. För inne i stan är det hur varmt som helst. Så nu åkte jag över Älvsborgsbron. Och bara en kvart ifrån havet till denna ljuvliga plats. Jag har filmat här förut. Jag är på Sjöbergens koloniområde. Och jag har åkt hit för att göra den här videon. Men också för att i eftermiddag ska jag ha stämträff med en kompis. Så vi ska ha picknick här. Det ska bli jättekul. Vi har inte ses på flera år. Men åter till den här videon nu. Jag får och har fått från flera av er en frågan om inte jag kan göra en video där jag berättar en och samma video om hur allt fungerar i lilla fina. Jag har ju gjort hur många videor som helst tycker jag. Om att jag har solceller, att jag har dieselvärmare, att jag har mitt lilla elverk. Jag har pratat om hur internet fungerar för mig och sånt där. Men jag har fått från flera stycken sagt, snälla gör en video där allt är i samma video. Så är du en trogen följare så kommer du tycka kanske att den här videon inte är så kul. Men nu gör jag det här en gång för alla. Sen kan jag hänvisa till den videon när jag får frågor som jag får nästan varje dag. Så varmt välkomna till hur fungerar det lilla fina för husbilsannika? Jag ska börja med att säga, alltså jag är verkligen ingen expert på det här tekniska. Det finns så många andra YouTube-kanaler som pratar om det här som kan det här. Alltså jag bara har grejerna och så lär jag mig exakt det jag behöver veta. Och jag är noll intresserad av hur det fungerar egentligen. För mig är det viktigt. Alltså om jag trycker på den knappen så ska det och det hända. Så jag kommer inte kunna förklara det här med ampere och jag vet inte ens vilka ord det är. Utan jag vet bara att jag har solceller som laddar mina bodelsbatterier när solen skiner. Sen alltså en månad tillbaka så har ju jag enbart kunnat lita på mina solceller. Det är ju, det bara laddar på som 17. Och hur ser jag det då? Att det laddar på? Jo, då går jag hit bort. Här uppe har jag massa knappar som jag har lärt mig att titta på. Och jag vet att alla andra har såna här
appar och grejer där de går och tittar hur exakt hur mycket batterierna drar. I och med att jag inte begriper sånt så bryr jag mig inte om det. Jag har den knappen där. Där ser man att det är batteriet längst bak. Det betyder bodel. Och där framme är det startbatteriet. Alltså den som är i bilen. Klickar jag på den nu. Så står det 13,5 ungefär. Och det är för att jag står lite under några grenar som skymmer min solcell. Men jag klarar mig på det här. Jag håller på att ladda min mobil nu. Så det är kanske därför. Startbatteriet är lite högre för jag har precis kört hit. Så det är ju nu när, ja, ungefär 6 månader så har jag ju min el. Laddar jag mina bodelsbatterier via solen. Och det är ju underbart. På vintern så har jag ju mitt lilla extra elverk. Och det har jag ju visat många gånger. Men så här fungerar det. Sen får man fråga. Jag vet att min solcell här uppe är 140 watt. Det har jag lärt mig utan till. Jag vet att jag har 2 bodelsbatterier. Fråga mig inte hur många grejs de är. Vad det nu, hur man nu säger det. Jag vet att jag köpte 2 nya i vintras var det väl. För att då började de ge sig. Och de gamla hade ju suttit sedan jag köpte den. Jag har ingen aning om hur gammal den var. Farouk som alltid hjälper mig sa att jag kunde nog haft den lite till. Men jag började tröttna på att det är liksom elen dog. Så då köpte jag 2 nya. Så nu räknar jag med att de håller jättemycket. Men hur mycket sådana här batterier man behöver. Jag vet att det finns litiumbatterier som fler och fler köper. De är jättedyra och jag har inte känt ett behov av det. Jag har ju klarat mig. Jag har inte så mycket elgrejer. Det jag gör. Här håller jag på nu och laddar min mobil. Och då har jag. Får jag krypa ner här under. Ska vi se om ni kan se det. Under min soffa här. Så har jag den här. Som jag vet att jag köpte på typ Clas Ohlson. Inverter heter det ju, har jag lärt mig. Och när jag laddar. Nu lyser den en grön där. För att jag har satt på 1. För jag håller på att ladda. Så den har jag. Jag laddar min dator och jag laddar min mobil. Och sen har jag. Jag har en brödrost. Som jag nästan aldrig använder. Jag köpte den mest för att den var kul. Att det bara var en enda brödskiva i den. Sån där lite fjantig grej. Men jag gjorde det. Där ligger den. Nästan oanvänd. Någonstans i skåpen så finns det också en liten sån här. Man stoppar i grejer. Vad heter det? Blender. Alltså jag vet inte. Jag kan göra smoothiesar om jag vill. Det kanske jag har gjort 2 gånger. På 2,5 år. Jag använder alltså otroligt lite el. Jag laddar den kameran jag filmar med. Jag laddar min mobil. Jag laddar min dator. That's it. Alltså jag vet att jättemånga av er som har husbilar lever mycket, mycket mer som man gör hemma i ett hus. Och jag gör inte det. Och jag saknar inte det. På vintern tänder jag till exempel aldrig mina lampor nästan. Väldigt sällan om jag inte står uppkopplad på el. Jag har ljusslingor som jag med batterier. Jag har levande ljus. Så jag anpassar mig efter den årstid det är. Nu när det är ljus så här länge på kvällarna så ja, lever jag lite annorlunda liv. Jag har ingen TV.
Och det hade jag inte ens sista åren när jag bodde i torpet. Jag slängde ut den, eller sålde den faktiskt. Tror jag. Ja, det gjorde jag. För att jag tittar inte på TV. Och vill jag titta på serier eller någonting som jag gör på vintern, nu gör jag inte det, så tittar jag på mobilen eller på min dator. Jag får jättemånga frågor om hur jag gör med internet. Och jag använder min mobil här och jag har Telenor. Det är väl inte det billigaste. Men det räcker för mig. Alltså, ska vi se här om jag kan visa det här. Det blänker så. Vänta. Så här. Om jag vill ha internet på min dator, så öppnar jag min mobil. Jag behövde inte visa det. Så, och sen så går jag in i mina inställningar där. Och så trycker jag på anslutningar. Och sen trycker jag på mobil hotspot. Och så sätter jag på den. Nu kan jag dela internet med min dator och använda den. Det är precis det jag behöver. I Sverige så har jag obegränsat med surf. Jag kan använda hur mycket som helst. Åker jag utanför Sveriges gränser så har jag 100 gigabyte. Och det klarar jag mig gott och väl på, även fast jag laddar upp filmer på YouTube. Det kan hända i slutet på månaden att det är slut. Men då köper jag till lite extra internet utav Telenor. I början gjorde jag så att jag köpte extra simkort och sådär i Spanien. Men alltså jag tyckte det var krångligt, och det är det säkert inte. Men för mig är det bekväm lösning att bara kunna köpa till lite extra surf om jag skulle behöva det. Det är inte alla månader jag behöver, men ibland blir det så. Så att för mig är internet så himla enkelt. Jag har alltid min mobil och jag kör med, när jag kör hela tiden med Google Maps. Det drar inte alls speciellt mycket. Och jag ser på serier då på vintern. Inte så mycket nu. Men jag lägger ju väldigt mycket tid på Instagram. Så att jag är ju uppkopplad. Och, alltså, det drar ju. Men som sagt, obegränsat i Sverige. Så, ja, så för mig är internet väldigt enkelt. Och jag har ingen TV här runt omkring som jag tittar på då. Och jag är lat människa som gör alltid det enklaste för mig. Så jag tycker det är helt okej att sitta och titta på min mobil. Jag tänkte, jag har ju min taklucka här. Jag vet inte, där. Kameran hänger inte med. Men uppe på taket, där har jag mina solceller. Och när det gäller installation av den, så finns det en spellista på min YouTube-kanal som heter Farouk tipsar eller Farouk hjälper eller något sånt där. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad den heter. Men där har jag filmat, Farouk och jag, alla sådana här installationer han har gjort. Och det finns en video om där han pratar solceller. Så den kan man kika på, men jag kan ju passa på nu och se hur skiten min solcell är. För den ska man ju tvätta av med något, bara en mjuk svamp, någon gång per år. Och det har inte jag gjort. Men jag ska försöka klättra upp och titta där nu. Oop, då får jag hoppa upp här. Oop. Inte det lättaste. Upp här. Nu ska vi se. Jag får vrida ner. Min solcell. Här uppe är den. Som ni ser så är det lite skugga på den nu. Eller jag vet inte om ni kan se det, men det är det för att jag står under några grenar här uppe. Och den skulle nog behöva lite tvätt. Så det kanske jag får göra sen.
så kan man också sitta. Såg att hela taket var väldigt skitigt. Jag är inte så bra på att tvätta min bil heller. Stackars lilla fina. Men ja, det kanske blir dags nu. När jag såg hur det såg ut där uppe. Whoop. Hoppat ner. Så det var hur jag får el på sommaren, våren och hösten. Än så länge så får jag det. Och när det är iskallt då ute och ingen sol skiner och det är mörkt, så använder jag mitt lilla elverk ungefär en timma till, max en timma om dagen. Speciellt om jag har stått still väldigt länge. Annars så laddar ju både batterierna när jag kör bilen också, för de är kopplade dit. En annan grej jag har när jag kör bilen på vintern är min värmeväxlare. Här har jag en knapp som det står pump. Sätter jag på den så kommer det ett litet ljud. Det jag har till värmeväxlaren att göra. Och då får jag, det betyder att jag har värme, och det är på grund av att jag har det här Aldi-systemet. Så får jag värme, motorn värme när jag kör, så jag får värmt här inne. Och speciellt om jag kommer ihåg att ställa den här på värme. Ibland har jag glömt det, den är så här låg och då blir det inte så varmt. Men nu, om jag skulle köra nu, så skulle jag, det börja att bli varmt här inne. Men det ska jag inte. Här är ju mitt Aldi-system då, som jag får varmvatten av och värme i husbilen. Antingen står jag på el och har kopplat upp mig på en stolpe, så kluttrar jag upp dem här, och det betyder 1000, 2000 eller 3000 tror jag. Någonting, vad det nu heter. Jag har sällan använt den där trean, det brukar vara tvåan, för annars så håller inte säkringarna i de där skåpen jag kopplar upp mig för. Vill jag stå på gasol eller vill jag ha varmvatten om jag ska diska och duscha, då drar jag upp den där och då brukar det klicka igång efter en stund. Nu såg ni det och man hörde ett litet ljud där. Om jag ska duscha eller diska och vill ha varmvatten, så brukar jag sätta på det här Aldi-systemet då. 10 minuter, max en kvart, sen stänger jag av. Och då går det ju på gasol. Alltså det är ju när jag inte står uppkopplad på el. Och det gör jag ju jättesällan, så att det är så jag får mitt varmvatten. 10 minuter, en kvart innan jag vill ha varmvattnet. Det räcker för att värma min varmvattensystem, tank, värm, vad det nu kan heta. Jag vet i alla fall att det blir varmt vatten i kranen. Det är inte jag som ska göra såna här tekniska filmer. Men på något sätt är det ju lite bra att visa att man behöver inte kunna så himla mycket för att ändå bo på heltid i husbilen året runt. Och i vintern också. Alltså jag har det hur bra som helst. Även om jag inte kan allt det här. Och sen kan man väl tycka så här, Annika, varför lär du dig inte det här då? För jag är inte intresserad, det är nog den största anledningen. Och för att jag inte har behövt. Jag har lärt mig det jag behöver kunna. Och vilket innebär att man lär sig hela tiden någonting. Jag lärde mig till exempel i vintras när mina bodisbatterier dog. Och då fanns det någon, här ska jag visa, där. När jag kopplar upp mig på stolpe så lyser den orange. Här står det 12 volt. Den dog. Det var någon automatgrej med det. När batteriet inte kunde ladda längre så dog den.
Och det visste inte jag, för jag hade ju inte stängt av den, så att jag undrade. Sen när vi väl kom igång så här, nej, inget fungerar. Men det var för att den, jag var tvungen att sätta på den igen då. Den här går, stänger man av den så får man inget vatten. Det har jag lärt mig allt efterhand. Allt eftersom. Så det är väl lite så jag fungerar. Sen, och sen vet jag ju de som tycker det är jättekul med allt det här tekniska. Men det är inte jag. Sen om jag fortsätter då. Gasolen som jag pratade om alldeles nyss. Jag har 2 stycken gasolflaskor. Jag ska gå ut och visa dem. Nyckeln. Nu står jag i vägen här. Men jag har 2 stycken stålflaskor. P11 heter de. Och sen har jag ju den här duokopplingen. Nu lyser det väldigt. Och ser ni där då? Jag misstänkte här om kvällen att min gasol i den här flaskan skulle ta slut. Den här. Så då var jag och tryckte på den knappen. Jag vet inte. Oj vad det blinder. Så nu har den här slått över till rött där. Så då får jag göra så. Så blir det grönt. Det betyder att nu kommer gasolen till mitt kylskåp ifrån den. Och när jag lagar mat. Och att jag får åka och köpa en ny sån. Det här duokopplingen. Alltså att det går från. Den kan ta gasol från bägge flaskorna. Eller en i taget. Och med en krocksensor. Slår man på den här. Om jag krockar så hoppar det, den där gula ut. Och all gasolen stängs av. En säkerhetsgrej. Jag satte jag ju in en vinter. När jag inte lyckades få upp den här. Så att nu på dag. När jag köper gasol idag. Så kan jag fixa hela det här systemet. När det är lugnt. Det är svårare på natten. När man har lite panik. Och man inte får upp grejerna. Här är filter. Som man ska titta till några gånger. Då och då. För att det blir, kan bli olja. Så att inte oljan rinner ner. Men då lägger det sig i filtret. Nu är jag inte bra på det heller. Men jag har ju Farouk. Han brukar kolla till det här ibland. Jag är bortskämd, jag vet. Han hjälper mig. Men det här duokopplingen är jag supernöjd med. För det innebär att jag behöver inte gå ut på natten längre. Och sätta igång. Misstänker jag att en flaska håller på att ta slut. Så klickar jag på den där knappen. Och så har jag koll. Jag låter alltid nästan en flaska i taget vara. Så att det är bara när jag misstänker att nu tar den slut som jag trycker på knappen. Så att det kan automatiskt hoppa över. För att jag vill ha koll framförallt på vintern. Jag är ju livrädd att jag har kört sup på all gasol. Eller jag var mer rädd förut. För att då var detta mitt enda värmesystem. Men idag har jag ju installerat en dieselvärmare som en extra värmekälla. När jag ändå är här ute så ska jag visa i min lilla fack här. Jag har en påse här och ett verktyg här. Jag har också sån här väst liggande nära till hands här. Det måste man ha när man kör i Tyskland framförallt, tror jag det är lag på det. Nu ska vi se. Ska jag visa här. Om det går här i det här lilla grejen. Har jag fått av en kompis och den är jag jätteglad för. Det kan jag dra åt gasolen. Det, när man köper sån här duokoppling så följer det med ett litet plastverktyg. Och varför det är plast, det är för att man inte ska kunna dra för hårt. Men jag gör inte det. Men det var svårt för mig att använda det här verktyget. Så fick jag den här. Så nu är det jättelätt för mig. Och jag har lärt mig inte dra för hårt helt enkelt. Så den här korta får plats där under taket och så. Sen tog jag upp en liten påse. Och då kommer vi till
Vattnet. Jag fyller ju färskvatten i min tank som har 100 liter. Jag fyller sällan fullt. För jag vill inte, jag har lite problem med lastvikten. Jag vill inte köra omkring med för mycket vatten. Men nästan på alla ställen, jag har min egen slang. Det är där jag vill komma till. Så den här behöver jag skruva på för att kunna klicka i min slang. Jag har massa olika såna här lösningar här som jag knappt aldrig använder. Men den där köpte jag på Jula. Den har jag använt oerhört många gånger. Nej, som jag sa, så idag har jag ju en extra värmekälla i ett sån här billig dieselvärmare som jag nästan alltid använder. Och varför använder jag den mer än det här perfekta? Jag älskar ju aldrig systemet egentligen, det blir väldigt behaglig värme. Men det är för att jag har blivit lat där också. Jag tycker det är tjatigt att åka runt och följa butikernas öppettider för att köpa gasol. Diesel finns det på alla mackar. Och så mycket lättare att tanka diesel i dieselvärmaren än att hitta gasol. Men jag åker ju och köper gasol. För jag behöver det till varmvattnet och jag behöver det till spisen och kylskåpet. En grej till med gasolen. De här huvudarna som sitter på. Dels, det är två grejer med dem. Dels så vill, får man inte byta in sin flaska om man inte har den här. Och jag byter alltid gasol. Det är väldigt, väldigt sällan jag fyller gasol. För att jag är inte på sådana ställen där det går. Det har hänt några gånger. Lite billigare men inte jättestor skillnad tycker inte jag. Men då, när man byter in flaskor så ska man ha det här locket. Så jag förvarar dem här inne i bilen helt enkelt. Och de kan se lite olika ut. Sist gång fick jag det här stora klumpen. Den väger jättemycket. Och så den andra grejen med de där, när vi ändå står här, jag får krypa in här så det inte bländar så, är att jag får nästan alltid be killarna och tjejerna i de här affärerna jag köper gasol att hjälpa mig att skruva av det där gråa locket. För det kan sitta stenhårt. Och de har också problem att skruva av det. Det är lite kul för de här. Det är lite svårt för de där killarna när de inte. Ja visst säger de ska hjälpa mig. Sen kan de nästan inte. För de sitter verkligen stenhårt. Så ibland får vi helt enkelt testa med lite olika flaskor. Så, det var gasolen. Här bredvid har jag en lucka. Här inne är jag i princip aldrig, förutom när jag ska tömma mitt gråvatten. Den här orangea lilla spaken vrider man på. Så kommer mitt gråvatten ut här under någonstans. Där. En sån där. Här ser man mitt utrör till dieselvärmen och avgasrör. Sen ligger ju alla säkringar här. Det enda krånglet jag haft med det här, det är när jag har kört på väldigt guppiga vägar i Portugal. Då lossnade den här lite, eller det var någon skruv som lossnade. Men då fick jag hjälp. Och sätta på den. Sen är det väl lite huvudsäkringar här då förmodar jag. Som man, automatsäkringar heter det väl. Men det är inte ofta jag har varit där och pillat ska jag säga. Så att det här skåpet är det bara för gråvatten. Hej. Här står min elverk. Som jag använder då på vintern. Som drivs på bensin. Den har jag min vattenslang här då. Det är den jag skruvar på. När jag behöver fylla vatten. Och inne under alltihopa här. Ska vi se om det går och filma det. Den lilla röda mojängen där inne. Det är dieselvärmaren. Som jag är så tacksam för att jag har. Sen har jag så att jag får gå in till Malinke här. Han blir lite stressad när jag lämnar honom här. Och jag pratar. Ja, nu är jag hemma. Nu är jag här.
Till dieselvärmen så har jag en separat dieseltank på 10 liter. Många kopplar ihop det med bilens dieseltank. Och då behöver man inte hålla på tanken på ett extra dieseltank. Men jag har valt att ha det så. För att jag vill ha koll. Jag tycker det är, alltså, det skulle vara hemskt om jag fick dieselstopp, tycker jag. Så att bilen för sig, så vet jag hur långt jag kan köra och inte köra. Och värmen. Och i och med att jag har mitt Alde-system, gasolen, så skulle dieseln ta slut så har jag ju värme ändå. Att en del väljer att inte ha det så och jag har valt att ha det så. Jag vet att många säger att jag inte ska ha det så, men jag vill detta. Själva dieselvärmen, den har jag en liten mojäng här. Den, nu är inte klockan rätt, hon är inte 19.05. Jag kan inte så mycket mer än att jag ska trycka på den knappen i mitten, hålla in en liten stund. Då tänds två lampor där och då går dieselvärmen igång. Då brummar det till här i bilen. Det låter lite ibland som ett flygplan ska lyfta. Och då får jag, nu har jag ingen värme på alls för det är jättevarmt ute. Så att det blir för varmt om man har någon värme på. Undrar om jag har täckt in allting nu då. Alltså, jag tror jag får titta på den här, vad jag har filmat, och så återkommer jag. Den här videon blir ju jättelång. Och jag kan inte komma på så mycket mer. Det enda jag tänkte på sådär, alltså jag skulle kunna göra en jättelång video och prata om liksom stolar jag har som sitter på utsidan och ja, massa saker. Men jag tror jag stannar här. Det enda jag ska tillägga det är att med vattnet. Jag tankar alltid vatten var jag är. Där det står dricksvatten i Sverige utomlands. Och jag dricker det vattnet jag har i kranen. Jag har aldrig blivit sjuk och aldrig känt någonting annat. Det kan vara så att min tank alltid är igång så att den har ju inte hunnit bygga. Liksom. Jag fyller ju ganska ofta. Så det blir inga bakterier. Sant? Jag har i alla fall inte känt av det. Både Malinki och jag dricker där. Oh, här är vi. Han vill gå ut nu snart igen. Så det ska vi göra. Så jag säger helt enkelt tack för att du har tittat på den här långa videon. Hoppas att den var till lite hjälp i alla fall. Även om jag inte kan så mycket av det här. Men så fungerar lilla fina. Ge mig gärna en tumme upp. Skriv en kommentar. Och glöm inte att prenumerera. Det är ju gratis. Det är bara att klicka på prenumerera. Så ser du när jag postar nya filmer. Tack. Hej då.